kul att ha er här. Tack. Spännande projekt. Berör väldigt många intressanta, aktuella, humanitära frågor. Men utmaningen här är att vi ska förhålla oss till det här mediebruset och tränga igenom det. Alltså, era konkurrenter är ju inte museum och andra utställningar. Det är ju naturkatastrofer, terrororganisationer, kontroversiella utspel från Sverigedemokrater. Ha med det i bakhuvudet. Sitt still i båten. Så ska Daniel berätta lite vad det är för idé vi ser framför oss. Okej. Okay. Yes. Vår rekommendation är att vi ska jobba med det rörliga mediet. Och det man ska känna till när man gör film idag är att man har ett otroligt kort attention span. Tittaren måste vara krokad sekund två, annars klickar man bort klippet eller scrollar vidare. Dessutom måste vi på högst 10-15 sekunder skapa någonting som är så starkt eller intressant att tittaren känner för att dela det, sprida det på Facebook, sociala medier, kvällstidningar. Få en viral effekt helt enkelt. Vi har gjort en liten omvärldsanalys av vad som tenderar att delas mest just nu i sociala medier. Det är väldigt ofta utsatta grupper. Folk skriver om kvinnor, handikappade, rasifierade, hbtq-människor. Och den listan går att förlänga lite, men det finns en grupp som vi tror berör lite mer än alla andra. Och det är tiggare. Därför vill vi i den här filmen jobba med en tiggare, men vi vrider upp det här lite till och gör den här tiggaren till ett barn. Dessutom vill vi göra barnet till ett svenskt och blont tiggarbarn. Så här Kalles kaviar-schablonen av hur barn ser ut. Eller på hur ting? Vi öppnar filmen på borggården. Så vi har The Square i förgrunden. Det är en produkt i bild från första filmrutan. Mot det här konstverket, tidig gryning. Konstverket lyser med sina värden av trygghet och omsorg och civilkurage och alla de här fina sakerna. Mot det så går en liten flicka. Hon skakar, hon är ensam, hon gråter. Hon har någon filt över sig som är smutsig, som man anar att det är ett hemlöst barn där. Och det är starka bilder. Så vi har tittaren på kroken. Flickan går där. Förlåt? Nej, fortsätt. Okej. Det här är alltså starka bilder och man undrar, var är det här på väg någonstans? Hon går där och gråter. In i rutan. Där måste det minst väntade hända. Det är absolut motsatt till allting som rutan står för. Med den här liksom överraskningseffekten som det här kommer att ge, då kommer vi kunna få den uppmärksamheten som vi behöver. Och då har ni en perfekt plattform att liksom berätta om allt det ni vill berätta. Det vill säga alla de värderingar och frågeställningar som den här utställningen vill ta upp. Spännande. Det var oväntat kan jag säga. Det är bra. Ett nytt grepp. Verkligen. Det är bra, det är det vi vill uppnå. Vad händer där då? Vad händer? Jag liksom inte landat i exakt sådär vad som ska hända, men på ett eller annat sätt så måste vi dra det till att barnet liksom blir skadat i rutan.